tips att dela med sig av och Camilla Hamids sminkresa är full av lärande och ansträngning. Smink är en konst som kräver skicklighet och teknik, speciellt när du vill ha en perfekt grund. Många tror att det är lätt att få en vacker foundation med smink, men i verkligheten uppnår inte alla de önskade resultaten. För att hjälpa dig att bättre förstå och bemästra korrekta sminktekniker kommer vi att lära dig hemligheter från en kändis som har haft många erfarenheter med toppmakeupartister, Camilla Hamid. Camilla Hamid är ett bekant ansikte på TV, en framgångsrik bakentreprenör och mottagare av priset Årets Feminist. I den här rollen framstår Camilla inte bara för allmänheten med ett perfekt utseende utan har också med sig mycket erfarenhet och värdefulla sminkhemligheter. Under sitt arbete har hon lärt sig mycket av toppmakeupartister och idag kommer hon att dela med sig av sina tips för att få en perfekt foundation. Camilla Hamid är inte bara känd som en kändis som ofta framstår som vacker på röda mattan, utan också som någon som alltid strävar efter perfektion i varje detalj av livet, inklusive smink. Camillas noggrannhet och uppmärksamhet på varje enskild aspekt har hjälpt henne att bli en modell för sofistikering och stil. Med en enastående karriär arbetar Camilla ofta med toppmakeupartister. Och av dessa erfarenheter har hon lärt sig många värdefulla tekniker och tips. I förberedelserna inför stora evenemang och offentliga framträdanden arbetar Camilla Hamid ofta med erfarna makeupartister. Dessa jobb hjälper henne inte bara att framstå som perfekt framför kameran utan är också en möjlighet för henne att lära sig skönhetshemligheter från dem. Kontinuerlig kontakt med experter har hjälpt Camilla att få en djupare förståelse för vikten av varje steg i makeuprocessen. Från att förbereda huden till att applicera rugge på det mest naturliga sättet. Camilla söker alltid perfektion och lär sig hela tiden att förbättra sina färdigheter. För henne handlar smink inte bara om att skapa ett vackert ansikte utan också om att förstå huden och hur man lyfter fram sina naturliga styrkor. Det är denna noggrannhet som hjälper henne att behålla sitt perfekta utseende varje gång hon framträder offentligt. Till exempel var en av de viktiga lärdomarna Camilla lärde sig att inte applicera rugge eller bronzer direkt på huden. Istället applicerade hon puder på händerna först och använde sedan en borste för att sprida det jämnt i ansiktet. Detta hjälper till att kontrollera mängden puder bättre och ser till att sminket ser naturligt ut och inte fläckigt. Camilla Hamid delar med sig av att hemligheten till att få en perfekt foundation inte är något som kommer naturligt, utan är resultatet av professionellt stöd från toppmakeupartister. Under hela sin karriär har Camilla alltid litat på och använt den professionella makeupartisten Sabine Unnars tjänster. Sabine Unnar är en makeupartist med många års erfarenhet i branschen. Hon har arbetat med många stjärnor och förstår de mest avancerade sminkteknikerna. Det är Sabines sofistikerade och skickliga utförande som hjälper Camilla att få en perfekt look varje gång hon framträder offentligt. Relationen mellan Camilla och Sabine är inte bara mellan klient och makeupartist, utan också ett nära samarbete för att skapa felfri skönhet. När det är en viktig händelse gör Sabine inte bara Camillas smink utan ger henne råd och guidar henne om de lämpligaste produkterna och teknikerna. Genom varje gång hon arbetar med Sabine har Camilla inte bara ett perfekt utseende utan lär sig många sminktekniker. Tips och tricks från Sabine har hjälpt Camilla att känna sig mer självsäker när hon sminkar sig själv vid tillfällen då Sabine inte är i närheten. En av de värdefulla lärdomarna Camilla fick av Sabine var hur man använder sminkprodukter effektivt och korrekt. Till exempel, istället för att applicera rugge eller bronzer direkt på huden, lärde Sabine Camilla att applicera det på händerna först och sedan använda en borste för att blanda det i ansiktet. Detta hjälper makeupen att bli naturlig och inte fläckig. Tack vare Sabines vägledning har Camilla bemästrat de viktiga stegen för att skapa en perfekt grund.
Från att förbereda huden innan du lägger på smink, att välja rätt produkter för din hudton, till hur du applicerar puder jämnt och smidigt. Camilla har lärt sig och tränat på allt på allvar. Sabine Unnar har blivit en oumbärlig del av Camilla Hamids resa för att fullända sin skönhet. Med stöd och vägledning från Sabine fick Camilla inte bara den perfekta looken utan fick också en djupare förståelse för sminkkonsten. Camilla Hamids erfarenhet av smink har varit en lång resa full av lärande och ansträngning. Hennes hårda arbete och passion har hjälpt henne att bemästra många skönhetshemligheter och blivit en inspiration för många människor. Genom dessa upplevelser söker Camilla inte bara perfektion för sig själv utan vill också dela den kunskapen och tekniken med alla och hjälpa dem att känna sig mer självsäkra och vackra för varje dag. Camilla Hamid tror alltid att perfekt skönhet kommer från hårt arbete och konstant lärande. Att arbeta med makeupartister är inte bara en del av hennes jobb utan också en möjlighet för henne att förbättra sina färdigheter och kunskaper. Genom varje sminkpass blir Camilla inte bara förskönad utan lär sig också nya tips och tekniker som hjälper henne att bli mer och mer perfekt. Tack vare sitt tålamod och sitt engagemang har Camilla blivit en symbol för perfektion inom smink. Hon delar alltid med sig av sina värdefulla erfarenheter till alla och uppmuntrar dem att lära sig och tillämpa sminktekniker på rätt sätt för att få ett självsäkert och strålande utseende. Camilla Hamids sminkupplevelse är en lång process full av lärande och ständig ansträngning. Med hårt arbete och passion har hon samlat på sig otaliga skönhetshemligheter. Inte bara hjälpt sig själv att fullända sitt utseende utan också blivit en inspiration för många andra. Camilla Hamid är alltid ihärdig med att hitta nya metoder och tekniker för att fullända sina sminkkunskaper. Från att lära sig av toppmakeupartister till att experimentera och förbättra på egen hand har hon gradvis byggt upp en gedigen kunskap om sminkkonst. Noggrannhet och noggrannhet i varje detalj har hjälpt Camilla att ständigt förbättra sina färdigheter och uppnå imponerande resultat. Camilla Hamids starka passion för smink har motiverat henne att ständigt sträva och bidra. Varje offentligt framträdande är en möjlighet för henne att visa upp sin sofistikering och uppfinningsrikedom. Passion har gjort smink till en konst och Camilla har lyckats förvandla varje lager av smink till ett perfekt konstverk.